Utställningen heter ju då Chambre Separée och jag brukar ofta använda lite olika språk, både i titlar på verk eller titlar på utställningar. Oftast är det ju svenska men engelska, det är det vanligaste, men ibland är ju ord speciella då. Och i det här avseendet så tyckte jag att titeln var speciell då vi har haft den här tiden av corona och många har varit väldigt enskilt och separerade på många sätt. Det här hjärtat som har fått även titeln då efter utställningen har ju då första gången som jag har öppnat ett hjärta. Jag har jobbat mycket med hjärtan som form, men det är ju absolut ingen sån här, vad ska man säga, någonting som jag fastnat för helt och hållet så, utan men det har bara kommit upp flera gånger i många av mina verk som jag har jobbat med. Och den här skulpturen som jag gjort till den här utställningen är en papier-maché-skulptur. Och det är första gången som jag har öppnat upp hjärtat. Så att man ser in i kamrarna i hjärtat. Och det är därav också chambre, liksom att det är kammare. Så därför tyckte jag också att titeln passade bra. Jag har ju arbetat mycket med olika former av organ, liksom mänskliga, det kan vara hjärtan, ibland hjärnan, ibland liksom då ryggrad som i den här, som är en antenn från början som jag då klätt med tyg och vax och gjort även lite kroppslig form med bäckenben och och den finns ju en association till både, som jag tänker mig, som ett nervsystem som sänder ut, precis som en antenn, eller det är ju mer en mottagare. Men nervsystemet är ju också både sändare och mottagare. Så då har jag alltså arbetat mycket med olika, med kroppen och även då, som jag upplever, det här med minnen och berättelser är ju också på ett sätt människans inre, precis som organen är inre. Så tänker jag lite kring det. Filmerna som jag visar här i utställningen är ju minnen som min mamma berättar om från Karelen, från hennes barndom. Och för min del är det också en del av liksom vårt inre, precis som hjärtan eller andra organ är, tillhör liksom kroppens inre. Och ja, det är väl det som allting har samman, man säger att man ska knyta allting ihop. Men däremot så har vi ju också det här med rötter som finns med i den här stora skulpturen. Men den har ju tankar kring det här med tillhörighet. Och det är ju också det när man börjar prata om minnen och barndom och ursprung, så kommer man ju in på det där, om man säger så. Och de har ju form av ett par ben som också är någon slags kroppslig form. Och likaså de här benen som sitter på väggen. Som heter skin. Jag arbetar ju med många olika typer av material. Men ofta med textil. Eftersom jag också har en textil bakgrund. Jag har flera textila verk med i utställningen. Och en del är delvis liksom blandteknik då med textil. Ofta är det stoppad textil. Och jag arbetar också med att vaxa textil så att det blir också tåligt för utomhussyften. Att visa de här skulpturerna utomhus, vilket går jättebra. De tål ju regn då. Och vax på tyg är ju en gammal teknik. Det var ju så man gjorde vaxduk till exempel. Eller vaxat regnkläder och sånt. Innan det blev plast. Så det tycker jag är en jätteintressant teknik. Som jag har jobbat och forskat fram mer och mer. Hur jag ska få det att liksom fungera i skulptursammanhang. Så det är flera verk här. Om det är 4 eller 5 som är vaxad textil.
sydd och stoppad vaxtextil. Sen har jag några andra skulpturer också i papier-maché. Och det är ju delvis det här hjärtat som jag har pratat om. Och sen är det då de här hornen som är i den här plexiglasmonten. Eller den som sitter på väggen. Och papier-maché är ju också så här återvunnet. Liksom de här textila är ju mycket återvunnet material. För mycket av de här tygerna har jag ju hittat i soprum och så. Så att jag samlar på mig. Och papperna, alla de här papperna som jag gör papier-maché-konst av. Skulpturer är ju papper som vi från vårt kontor helt enkelt, som man bara kör genom makulator och gör om. Och det är ju väldigt bra när man kan använda och återanvända material och använda det så att man inte behöver köpa så mycket material. Så det är mycket naturmaterial, papper, vax. Ja, det mesta är ganska naturliga och miljövänliga material.